Tjän! Otto här. Det är dags att summera Sweden Cash Q2-rapport. Och för er som inte vet vem jag är, klicka gärna in på OT Analytics. Jag har bevakat Sweden Cash sedan 2018. Jag gör det via kostnadsfria nyhetsbrev och hemsida och nu dessa YouTube-klipp. Jag är beroende av frivilligbidrag, så om du finner värde i det jag berättar så får du gärna skicka en frivillig Swish och då kommer Swish-numret i slutet av presentationen. Jag har även en premiumtjänst där jag ger lite extra information om case som jag bevakar från sidlinjen eller förstudier eller om jag har gjort någon djuplodad analys på något av bolagen jag investerade i, så finns det en prisplan kopplat till det. Men nu kör vi igång och pratar Swedencare. Och det första jag tycker man ska göra innan man lyssnar på mig, det är ju faktiskt att lyssna på bolaget. Om man går in på Swedencares hemsida, då kan man läsa pressmeddelandet i samband med rapporten, men framförallt kan man klicka sig till rapporten, en rapportpresentation och man kan även se den webcast som sändes i samband med rapporten. Ja, låt oss börja med en recap på vad jag sa inför rapporten. Jag gav en tumme ner på förväntansbild på tillväxt och lönsamhet. Men jag gav en tumme upp på att NaturVet var på väg att sätta fart på affären igen efter ett år av transformation. Tummen upp på tarifferna eftersom det är mycket lokal verksamhet. Och sen var det även tummen upp på analytikernas syn på bolaget inför rapporten med riktkurs som låg över kursen inför rapport och ett tillväxttal som såg lovande ut. Så såg det ut då inför. Så nu får vi nollställa och så får vi titta då på rapporten av Q2 för att se om huruvida bolaget levde upp till de här förväntningarna. Och börjar vi med den här tillväxten, då hade vi ju konsensus från 5 analytiker som sa då i enad styrka att runt 8% tillväxt hade man förväntat sig, 679 miljoner. Nu blev det 3% tillväxt, 647 miljoner. Därmed så missade man då omsättningstillväxten i relation till vad marknaden hade förväntat sig. Lönsamheten var också en förväntan att den skulle återhämta sig från en något svagare Q1. Det vi såg var att den gjorde inte det, utan vi fick en hel del engångskostnader som påverkade lönsamheten negativt och vi är nere på 19% fortfarande här. Så orsakerna till det här är ju relevant. Jag pratade också om det här koordinerade insynsköpet från CEO, CFO och CEO strax innan tyst period. Nu är ju eftertolkningen av det att de signalerade sin tro på bolaget trots att Q2 inte var stark. Det vill säga att det här kommer ske i Q3. Och det är så man förklarar det. Den huvudsakliga orsaken till att omsättningen inte nådde förväntningarna är att Walmart-affären blev uppskjuten. Och den kommer att ske nu i Q3. På lönsamhetssidan så har man tagit stora kostnader för att ta hem Amazon-affären i egen regi. Och det finns teknikaliteter kring varulager och så vidare. Så att här finns det goda förklaringar på implikation av det. Kommer följa med en bit in i Q3 och vara borta i Q4 enligt bolaget då. Så båda de här orsakerna är av förskjutande natur. Vi ska då kunna förvänta oss att vi är tillbaka i andra halvåret efter ett ganska svagt då H1. Men det här var ju då inte enligt förväntan. Så det blir ju fortsatt tummen ner. Ja, och då går vi vidare till det här NaturVet som skulle rullas ut i Walmart. Men blev förskjutet in i Q3. Och för att göra en recap även här så förvärvades NaturVet i februari 2022 och prislappen var 4,4 miljarder eller 22,9 årsvinster på EBITDA-nivå. Vilket var en hög multipel men skulle då vara ett riktigt starkt förvärv eftersom det här bolaget både har produktion och försäljning runt om i USA.
Märk då att hela Swedencare värderas idag till 6 miljarder. Nu har ju Swedencare varit värderat till över 15 miljarder en gång i tiden. Inte vid tidpunkt för förvärvet, men lite perspektiv på multiplar, så får man också förstå att vad som händer 2022 och att multiplarna efter 2022 ser helt annorlunda ut. Men ändå, NatureVet har ju då, jag har pratat om det här tidigare, att NatureVet har ju inte blivit det förvärv som man hade önskat som aktieägare. Jag går tillbaks till förra årets Q2, 2024 mot 2023. Titta på den här högsta stapeln. NatureVet är ju då alltså den absolut största affären om man bryter ner Swedencares försäljning per varumärke. Så förra året hade ju NatureVet en transformationsresa. Man berättade för marknaden att 2024 var ett år av transformation där man kämpade med omsättningen, och då såg vi i Q2 förra året att det gick ner 15%. Nu om vi tittar på 2025 Q2, då går NatureVet ner 8%. Och vän av ordning då ställer sig frågan att okej, Walmart är all ära, men man var ju inte i Walmart förra året och man var inte i Walmart innan. Så det är ju inte det som är dealbreaken. Det här visar ju att grundaffären NatureVet går ju fortfarande knackigt. När man året av transformation tappar 15% i den affären, man även i år tappar 8% på den affären, allt annat lika. Så betyder ju det att NatureVet har ju inte levererat. Ett dyrt förvärv som jag var ganska kritisk förra året, men var ganska förlåtande i att man inte hade fått ordning på det eftersom man var transparent med den här transformationen. Och jag har också varit förlåtande under första halvåret eftersom man har indikerat att NatureVet är på väg att ställa om affären. Vi har sett det i tidigare presentationer att bolaget pratar om transformationer i NatureVet. Och nu fick vi alltså beskedet att Walmart kommer i Q3. Men jag tittar återigen på den underliggande affären NatureVet. Och den verkar ju fortfarande inte vara hälsosam. Så det är ju någonting här som har påverkat hela Swedencare negativt under nu 2 års tid. Och det gör att det blir en tumme ner på NatureVet, oavsett Walmart och framtidsutsikterna. Så låt oss då gå vidare och titta på det här med tariffer. Nu har ju bolaget varit tydliga med att man har en liten implikation på tariffer, och det har jag också rapporterat om i tidigare klipp. Nu har ju Trump, vet man ju inte var och varannan dag vad han ska uttrycka. Den gröna tummen här, den handlar om att man har lokal produktion i stor utsträckning och har en liten implikation av tariffer. Men så kommer ju då Trump med den senaste utsagan. Den kan ju redan vara utdaterad när jag släpper den här videon. Det kan ju ta minuter. Så att all ödmjukhet inför det. Men i Kanada så har vi någonting som heter Vetio Animal Health North. Vetio har flera fabriker. South och North. North ligger i Kanada. Och de tillverkar djurläkemedel. Och det gör de för tredje part. Alltså det är ju beställningsjobb från andra aktörer. Så man är ju en producent av djurläkemedel som man inte då säljs under Swedencare-fabrikat. Och de här hämtas ju då av amerikanska USA-kunder, hämtar det här i Kanada och transporterar det över gränsen. Och med den nya implikationen av tariffer, säger att det blir nu 35% från Kanada, då kommer ju det att slå på priset på de här läkemedlen. Och då säger Håkan Lagerberg, vdn här i klippet för Q2, att man har en plan för det här och man känner sig trygg i relation till vad som ska komma skall. Och när han sa det, då kände vi inte till de här 35%. Men det verkar ju som att man har haft en förberedande indikation på hur man ska hantera det. Jag skulle vilja säga så här, att någonstans så vill ju Trump att det ska bli lokal produktion i USA på den här typen av produkter. Och det betyder ju också att man kanske behöver fundera på hur en lokal produktion ser ut. Och finns det då konkurrenter som tillverkar det som tillverkas i Kanada, kan det enkelt tillverkas i USA? Den frågan bör man ju ställa sig.
Och den frågan ställde jag till Håkan Lagerberg för en tid sedan. Och då säger han att det tar ju år att bygga den typen av produktionskapacitet. Så att troligtvis så blir det en prisimplikation på det här. Och att man fortsätter att sälja. Och sen är det ju oavsett vad slutkundens köpkraft som kommer att avgöra försäljningen av det. Och det gör att det finns osäkerhetsfaktorer ur mina tankars perspektiv. Med 35% tariff oavsett plan så är det klart att det slår. Det är klart att det kommer slå på försäljningen när det blir dyrare. Och det är klart att det kommer finnas aktörer som hävdar att deras alternativa läkemedel är minst lika bra och tillverkas med en lägre tariff. Det här måste man ju kartlägga för att förstå väl. Och det gör inte jag, det måste jag erkänna. Men det räcker långt med en gul tumme för att förstå att det här är eventuellt ett problem. Men det är inte ett jätteproblem. Men det är lite kul att återkomma till problemställningar och följa upp dem. För det tycker jag är jättekul. Då går vi vidare och så pratar vi om den här katten. Och vad är det katten symboliserar? Jo, den symboliserar extern vy på läget. Så vad säger då marknaden, analytiker? Ska vi titta på börskursen? Ja, det är nästa fråga. Ja, och då kommer vi på de här bubbeldiagrammen. De är ju bland det mest uppskattade av mina följare. Därför det här visar jag då rörelseresultatet över tid i relation till börsvärde. Och tittar vi på Swedencare sedan 2022, då var värdet en multipel, slutet av 2022 så hade vi en multipel 9. Ni kommer ihåg det här NatureVet-förvärvet som gick till multipel 23. Swedencares värdering i slutet av 2022. Alltså man gjorde det här förvärvet i början av 2022. Jag tycker vi ska vara tacksamma för det. Om jag ska lägga ut texten lite, att det var ju smartare att göra det förvärvet i början med den höga kurs man hade då, även om det inte var toppkursen man har haft historiskt. Men kursen var ju betydligt lägre i slutet av 2022 och det var den ju i alla småbolag. Nog om det. Jag tycker att den här är en bra referenspunkt för det är ett historiskt lägsta värde. Swedencare var då värderat 9 gånger sin operationella ebitda på rullande 12 månader. Och då betyder det egentligen att även om de höjer resultatet så kan man följa den linjen och så ser man när är det historiskt lägsta värde. Tar vi historiskt högsta värde i slutet av 2023 så var man ju uppe på en multipel som var över 18. Och 18 har jag satt för att det är någon typ av så här förvärvsgräns i branschen. På skuldfri basis på operationell ebitda, då går många förvärv här någonstans. Och är man över det, då har man eventuellt en övervärdering. Och sen har vi givetvis då pendlat mellan de här två linjerna. Och det är där vi ser riktkurserna. Så att de här bubblorna och den här referensen, det är ju mitt absoluta verktyg för att göra bra aktieaffärer. Det här gör jag alla mina bolag. Jag sätter en bubbelmodell. Och så tittar jag på när jag ska köpa och när jag ska sälja i relation till historisk värdering och framtida förväntningar. Det som händer här och nu, det är att vi för första gången riskerar att gå baklänges i rörelseresultat. Det här bolaget har alltid gjort bättre vinst varje år än året innan. Alltså de har alltid förbättrat sin lönsamhet. Det här ser ut att kunna bli det första året där man inte gör det. Och trots att man växer omsättningen men att vinsten eventuellt inte kommer att öka i år, det skapar ju en risk i aktien. Och med den börskurs vi har nu, eller börsvärde och i kombination med börskurs vi har nu, runt 6 miljarder, så är vi fortfarande inte på en historisk lägsta nivå. Vi är inte på multipel 9 av rullande 12 månaders ebitda. Vi är strax över det, kanske runt 10-11 någonstans. Och det betyder att fallhöjden om vi skulle gå ner till en historisk lägsta nivå, den är ända ner till 31 kronor. För det som har hänt också, det är ju att analytikerna har ju givetvis fångat det här. De har ju inför rapporten, så sa ju de, 5 analytiker i kör säger köp. Och den gemensamma riktkursen när man sammanfattade alla analytikers estimat, den var 58 kronor. Konsensus nu, och nu är det inte säkert att alla analytiker ens har uppdaterat för det är på grund av semestertider, men den har redan sjunkit till 48,60. Och kursen är väl när jag sänder det här,
runt 38 kronor. Och då säger jag att det finns en fallhöjning ner till 31 kronor. Och det här är ju också någonting som man ser i analytikernas rapporter. Jag bara tar ett klipp från Pareto som har följt bolaget väldigt länge. Same old song. Det är en ganska hård rubrik. Det de menar är att bolaget lovar saker och de infrias inte. De skjuts på framtiden. Vilket gör att man har gått från en köprekommendation till en behållrekommendation. Jag skulle vilja säga så här att mellan 31 och de här 38 kronorna, så hur jag tänker, så är ju bolaget oavsett historiskt lågt värderat. Och att bolaget har ju tendenser till att visa att de kan komma tillbaka och visa tillväxt igen, och att det ser lovande ut för andra halvåret. Så litar man på vd:ns ord, då kommer det här att leda till fortsatt vinsttillväxt. Och får vi fortsatt vinsttillväxt, då kommer också värderingen med det. Så min poäng är väl att det är inte så jätteroligt läge vi har fått, eftersom man inte har infriat förväntningar. Det kanske är så att vi får ett köpläge här någonstans mellan 31 och 38 kronor. Det spekulerar jag i. Nu ger jag inga rekommendationer, utan det här är bara min analys. Men jag skulle bli förvånad om man inte infriar den här Walmart-affären i Q3. För det har man ju redan sagt att den här börjar, liksom den skeppades i juli. Vi är i augusti nu. Så att det är ju redan så att man känner till att det här kommer gå bra. Och så såg vi de här insynsköpen. Det var ju då, jag trodde ju att insynsköpen var för att det såg bra ut i Q2. Nu tolkar det som att insynsköpen var ju för att bekräfta att det här kommer i Q3. Annars så hade inte de behövt göra det här koordinerade insynsköpet. Min poäng, återigen, är konsensuslinjen på 48,60 är väl helt rimlig. Ni ser att den ligger mellan mina två linjer, mellan historiskt lägsta värde och den linje som skulle skapa en potentiell övervärdering. Ni ser också att vi är på lägre spannet av den värderingen, vilket innebär att det finns en uppsida om bolaget levererar. Men det ni också ser är att den här bubblan då för 2025 riskerar faktiskt att gå åt vänster. Och det gillar inte jag. Jag har aldrig gillat bolag som går från höger till vänster i min värderingsmodell. Och det vet ni som har följt med och sett framförallt bolag som är ute, som har negativt rörelseresultat. Så fort det rör sig åt vänster, då faller de fritt. Och det är väl därför jag säger att det finns en fallhöjd ner till 31 kronor. Därför att ett bolag ska ju öka sin vinst varje år. Och det här bolaget har alltid gjort det. Och det är därför vi eventuellt har lite av en förtroendekris här från marknadens sida. Och den skulle man ju då i mitt perspektiv ta chans att agera på. Men det är ju bara hur jag tänker. Frågan är hur du tänker. Ja, det blir en tumme ner ur analytikernas perspektiv. Ur mitt perspektiv, som kan bolaget, följer bolaget och tror och litar på utsagan för H2, ser väl en möjlighet kanske att agera på det. Men det är ingen rekommendation. Det är bara min spaning. Ja, det sista jag vill visa idag, det är min peer-analys mellan Swedencare och Vimian. Vimian växer ju något snabbare än Swedencare och hade ett Q2 som också var utmanande, vilket gjorde att kursen gick ner ganska mycket. Vi har ju liknande relativa lönsamhetsnivåer om man tittar på nyckeltal. Vi har starka operationella kassaflöden. Vi har två bolag som har konsoliderat branschen via förvärv. Europa starkt på Vimian-sidan och USA starkt på Swedencare. Liknande nivå av skuldsättning i relation till finansiella nyckeltal, men har varit stor relativ skillnad i bolagsvärde. Och det har jag visat då i den här grafiken, att Vimian har ju varit långt över den här 18 multipellinjen, uppe på 25, 22, 23 någonstans för inte alls länge sedan. Samtidigt som Swedencare har legat och varit lägre värderat än peers under en ganska lång period. Det som hände nu var att när Vimian, dels har de bytt vd, den förra fick avgå om man ska ha en ny på plats. Och det skickar ju såklart signaler till marknaden att det inte går som förväntat. Samtidigt som rapporten inte då mötte förväntningarna. Och då dök kursen. Och den för mig var ganska väntad, för jag tycker att bolaget har varit övervärderat en tid.
Samtidigt som jag fortsatt tycker att Swedencare är undervärderat. Men det vi ser också i den här analysen, det är ju att även om kursen går ner så hålls den här blåa linjen ganska stabil. Och det beror ju på att EBITDA-nivån går ner också, den här vänsterförflyttningen jag pratade om. Men här, nu börjar det bli intressant. För det kan ju uppstå köpläge även i Vimian. Och det är ju, börjar bli mer intressant att de närmar sig varandra i värdering. Och här återigen, nu, jag blankar ju aldrig aktier. Man kan säga så här, om jag hade haft moral och etiken att blanka, då hade jag ju gjort det på Vimian. För det här såg jag komma. Men jag är inte riktigt där. Att jag tycker ju att driver man värdebaserad aktieanalys, och jag respekterar alla som tycker annorlunda, men att blanka kommer jag nog förhoppningsvis aldrig att börja med, därför att jag tycker att det är emot alla principer om värdeskapande. Men däremot så är jag beredd att handla en aktie som jag tror på, och när den är rätt värderad, och det har inte Vimian varit på länge. Nu såg jag här, det finns ju faktiskt en tidpunkt här i Q3 23 då Vimian var väldigt lågt värderat, och den som förstod det då har ju gjort en fantastisk resa, och den som förstod att bolaget blev högt värderat har ju också gjort en bra affär. Så att följer man den här typen av värdering och PR-analys, så kan man ju göra också fortsatt bra aktieaffärer. Och det är väl lite grann av min pedagogiska ådra i det här, att läser man in sig och förstår bolagsvärden, så har man otroligt mycket större chans att tjäna pengar på börsen. Men intressant att de närmar sig varandra i värdering. Jag gillar det. Och det gör att det blir ännu mer spännande att följa båda bolagen. Ja, och det konkluderar ett Q2 som var lite av en besvikelse. En kurs som kanske skapar en möjlighet för den som litar på bolaget in i H2. Och det gör jag, men gör din egen analys. Uppskattade du det här? Skicka gärna en frivillig swish. Oavsett vad, ha en fantastisk skön sommar, så ses vi snart. Ha det bra, hej!